Hej på er och varmt tillbaka till min kanal. Jag vet inte riktigt hur ljuset är just nu eller hur bra det syns. Eller alltså, jag ser jätteful ut säkert för att det blir liksom spegelvänt och nej, inte det. Och jag har ett munsår. Så ja, ni behöver inte tänka på det helt enkelt. Det kan vara lite svårt men ändå. Och idag så köpte jag lite Max, så att jag har lite några pomfrit här, men jag tänker inte äta dem för att de är kalla, så jag får värma dem sen. Ja, så det är helt enkelt en shoppinghall, dollarstore och lite från H&M. Så jag tänker att vi börjar lite med dollarstore. Och så lätter jag runt här. Och det första jag då får upp är en sån här. Och jag vet inte om ni kommer kunna se mig helt, om ni kommer kunna se mig på pricken, jag vet inte riktigt hur det ser ut, men jag hoppas att det blir bra. Men i alla fall, så här ser det ut. Och jag faktiskt, och den kostar 10 kronor, och jag har faktiskt din ögonskuggsborste. Jag har faktiskt köpt 2 stycken borstar, så kom i ett pack som kostar 20 kronor på dagar tidigare. Men den gjorde lite ont, men jag använde den då för att alltså, ändå. Om det ska vara fint får du lilla pina. Så jag hoppas att den här är lite bättre. Bara den inte värre. Men det kommer inte ut. Så, okej. Och då ser den då ut så här. Jag vet inte om du fokuserar om du fokuserar på mig här bakom. Eller om du fokuserar på borsten. Men den går upp så här. Ja, så den är lite spetsig då. Den känns mjuk om jag gör så här. Om jag gör så här. Och om jag trycker ner den. Det gör lite ont alltså. Alltså det gör inte ont, men den här lilla delen gör faktiskt lite ont. Eller alltså. Men då gör man väl så här. Ja, på toppen är lite stickig och det gör lite ont. Det är inte jätteskönt. Så den köpte jag. Okej, vad mer? Alltså, om allting ska gå i den här takten kommer det ta 100 år. Ja, okej, vänta. Jag ska ta upp alla såna här våtservetter till att torka bort smink. Och jag vet inte vad jag tänker. Jag tänker att jag ska nog sluta med det här. Men så tänkte jag inte när jag köpte det. Jag bara, det här behöver jag. Men efterhand så tänker jag att jag ska nog sluta med att köpa våtservetter. För att, dels för att det kostar ganska mycket. Eller det kostar ganska mycket, det kostar 10 kronor för 3 stycken, men alltså, ja, men jag tycker det är lite onödigt om man bara kan liksom stoppa huvudet i kranen och skölja lite med tvål. Så tycker jag det är ganska onödigt, och jag tror även att det är bättre för naturen om man inte gör det. Men ja, som sagt, jag köpte 3 stycken för 10 kronor med doftande gurka och aloe vera. Ja. Så jag ska försöka sluta med det här, men det är, jag är typ beroende av de här, för jag älskar våtservetter. Men jag ska försöka sluta med det här. Okej, här får jag upp en annan borste som jag köpte ut, för att jag köpte upp 2 stycken ögonskuggsborstar. Ja, den här känns bra, och den här kan man använda som en blending brush, tror jag. Blanda runt så här. Blanda skorna så att det inte blir så kantigt och bla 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 bla. Ah, mamma. Men den blev ännu fulare. Ja. Kommer ni ihåg? Sjuk, mjuk. Kommer ni ihåg de här? Mina babes. Jag har 2 stycken nere som smakar vanilj. För jag älskar min vanilj. Det smakar så gott. Det låter sett jättekonstigt, men jag var i New York. Jag köpte det. Det var det bästa någonsin. Men i alla fall. Jag har en i vanilj och någon annan smak. Typ banan och choklad. Och den här smaken är forest fruit. Ja. Ja. Och den är lilla. Den är taggad. Testa den här då. Det kan vara någonting bra. Ska vi testa dem? Vi gör det i slutet av videon. Stämpa. Alltså, jag skäms lite av det här. Men jag köpte den till oss i familjen. Självklart är det jag som äter typ upp hela, men pappa brukar också äta. Och Bella och mamma är så förtjust i sån här, men
Och den var billig. Det kostade bara 30 kronor. Så det var värt det, tycker jag. 15 stycken är vin. I love chokladbollar. Nej, men nej. Nu tog hon min påse. Lite busfrö. Ja, okej. Och sista. Eller, tar vi fram hårpåsen här då. Och det jag köpte på H&M. Så det är så mycket kvitton. Så att jag drunknar i dem. Jag köpte H&M på den här. Alltså ni ser. Ser ni materialet? Ser ni det? Ja, jag vet inte om ni ser. Alltså det är så här jättemjukt material. Och den var så snygg. Den var så snygg. Och den var så mjuk och den var så skön. Oj, skön. Man bara, men nej. Superskön. Vill du komma upp? Oh, hej! Ja, så det var den här. Köpte på H&M. Nöjd. Väldigt nöjd med mitt köp. Den kostade 100 kronor, tror jag. Och sen köpte jag Annikab för 33 kronor. Det var ganska bra pris. Men det var en väldigt, väldigt liten bit. Inte att bo väldigt, väldigt länge. Så det kanske kommer någon cringe ASMR-video igen. Ja, ja, vi kör. Vi kör. Det var det jag köpte då på H&M och någon butik. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Så nu ska jag bara packa upp allting. Så ska vi testa de här. Okej, så nu är jag klar. Så vi kan gå ner vilken sekund som helst. Men vi kör dagens outfit. Så här har jag ett par camouflage eller militär eller vad man nu vill säga. Byxor där det står här uppe Love Music med två vita streck från Shein. Kommer tyvärr inte ihåg hur mycket den kostar. Men ja. Och mina strumpor, alltså nu hänger de här sakerna bort. Nu vadå nu? Och mina strumpor är typ turkos, grön med flamingos på. Kommer inte heller ihåg vart den är ifrån. Och den här koftan, det står inte vart den är ifrån. Okej, mobba mig inte. Alltså ni får inte bli sura för jag kommer typ inte komma ihåg koftan eller strumporna. Och jag kommer inte ihåg något pris. Sorry. Men jag vet inte om de här byxorna är kvar på Shein. På typ Shein. Det var snart ett år sedan jag köpte dem. Och den här t-shirten. Jättefin gul. Med en liten typ... Ta bort de här fladdrande sakerna. Så jävla störande. Med en liten, skit i den. Med en liten twist här. Eller vad det nu är. Jag vet inte riktigt. Ja, men jag kan fråga om han var den här t-shirten är. En skumba. Okej, så den här t-shirten är från Sara då. Okej, så jag ska bara gå ner med det här. Så ska vi smaka den här. Quick milk. Alltså det här är min barndom. Love, love. Okej, så nu är det dags att testa den här då. Så vi ställer den, lägger den här menar jag. Och så ställer vi kameran inte över ljusen. Så ställer vi kameran här. Och så står jag, hello. Den här. Och jag vill gärna testa den här också när jag är på gång. Den här ska smaka choklad och banan. Sina mugg. Och så hämtar man mjölk. Eller jag drack allt med mjölk. För att jag tyckte typ att jag tror man ska dricka med mjölk. Jag tror inte det är för det. Det blir mest smaksättning då. Så ser de ut så här. Här de kommer ut. Med små typ kulor eller vad det är. Så står man ner den. Så väntar vi lite. Eller nej. Man vill inte alls vänta. Okej, vänta. Nu kan ni väl se den, tror jag. Hoppas jag. Mm.
Nu vet inte jag riktigt hur forest fruit smakar, men alltså... Den var väldigt söt. Jag säger inte att den är äcklig, den är faktiskt god. Ganska god. Lite sur, kanske. Mest söt, med en liten gnutta av sur, ynklig smak, typ. What the fuck, smakar lite som godis. What the... Oj! Oj! Visst inte att den skulle smaka så här. Alltså jag trodde den liksom skulle smaka frukt, mer frukt, inte mer sött godis. Det är faktiskt lite mer åt det hållet. Men det kanske menar lite söt frukt. Förlåt för att jag inte kollade det i kameran, utan jag kollade liksom typ på Beautifying för den speglas i fönstret. Oj, vad är det för fönstret? Ja, men jag trodde typ att den här skulle smaka lite blomma för att den var lila. Nej, men det var det första jag tänkte. Alltså, det här måste smaka någon slags blomma. Okej, den var inte äcklig. Men den var inte supergod, men den var god, typ. Jag skulle kunna dricka det här. Ja. Ja. Det här var ingenting dock. Jag skulle vilja köpa igen. Men jag kommer ju dricka upp alla. Det är säkert. Och nu har jag då... kulor upplöst sig i mjölken som jag har druckit upp. Okej. Okay. Jag är jättetaggad på den här chokladbanana flavor för att jag tror att den kommer vara sjukt god. Jag bara, fuck, jag vill inte dricka så mycket. Okej, okay, sen nästa lite. Okej, under tiden så kan jag säga mitt hejdå för nu. Ja. Prenumerera, kommentera, tänkte jag säga, men det går inte för att jag är ju under 18. Förlåt för att jag rapade. Förlåt för er som tycker det är äckligt, som Mina. Prenumerera, slå på notisklockan och likea och dela gärna. Likea gärna om ni vill ha flera så här hals och sånt, om ni tycker det är kul att titta på. Ja, jag vill det. Okej, nu ska vi smaka. Okej. Nej! Oj! Nej men gud! Det smakar verkligen så här godischoklad blandat med godisbanan. Alltså det smakar inte så här riktig frukt, utan det smakar lite sött. Men det ska ju vara det. Och det är jättemånga, den var skitgod. Någonting jag kommer köpa igen, tror jag. Det var faktiskt lite mörk choklad. Alltså det var inte så här ljus choklad. Det var inte mjölk choklad. Eller det var en blandning mellan mörk choklad och mjölk choklad. Men ja, det var god. Men min kamera kommer starta över en sekund. Så jag säger då nu. Tack för att ni tittade på den här videon. Och vi ses i nästa video. Prenumerera, stå på tidsklockan och likea så får ni ha det jättebra. Jag älskar er.